with nummer 20, fyra identiska liksidiga trianglar är placerade som figuren visar. Rita in figurens alla symmetrier. Ja då, symmetri. Det ska vara spegelbild av varandra som jag gör så här. Den här är det enklaste. Och min fråga är, kan jag spegla den? Alltså den spegel av den. Är den spegel av den? Svaret är ja. Och den spegel av den? Svaret är ja. Det vill säga jag kan göra på det här sättet också. Därför är det exakt samma. Och det här sättet också. Så. Det är det tre symmetrilinjer som man kan hitta där. Mm.